Vi har diskuterat syrabasrubbningar i förra filmen och det är potentiellt livsfarliga tillstånd som kroppen gör sitt yttersta för att skydda sig mot. Första linjens försvar, har vi redan diskuterat och det är kroppens buffertsystem. Och eftersom det är kemiska reaktioner och jämvikter så reagerar de momentant. Och de har en fullständigt enorm absorptionskapacitet för vätejoner. Hb, som huvudsaklig buffer för koldioxid och bikarbonat kolsyra för metabola syror. Orsaken till det är att koncentrationen av vätejoner i förhållande till de andra komponenterna är ett par storleksordningar skillnad i koncentration. För att sätta det i perspektiv kan man gå tillbaka till lönekontoliknelsen och då är det som att sätta in 400 000 kronor på lönekontot men Saldot, det stiger med en krona. Resten hamnar i sparkontot. Men även buffertsystemen kan bli överväldigade. Och då är den här jämvikten som Henderson-ekvationen beskriver, en brygga mellan det respiratoriska systemet och det metabola systemet. Det öppnar upp för att den primära syra acidosen eller alkalosen, kan kompenseras emellan dem. Det öppnar upp för andra försvarslinjen. Om vätejoner och bikarbonat kombineras så kommer de ju att genom jämvikten kunna bli till koldioxid. Allt eftersom den stiger så är Hjärnstammen väldigt känslig för det och det sparkar igång andningsdriven och kommer att leda till hyperventilation så att man vädrar ut till exempel en Metabol acidos. Och jag skriver det här. två. Respiratorisk kompensation. Och tidshorisonten för det är minuter till timmar. Den tredje försvarslinjen som tar längre tid att mobilisera går genom njuren. Njuren har förmåga att utsöndra vätejoner och göra en motsvarande reabsorption av bikarbonat. Det gör den i en invecklad process men grundprincipen är att det finns karboanhydras även i njuren. Det här kallar vi för bikarbonatreabsorption helt enkelt. Och tidshorisonten är från ett dygn till ett par dagar. När ni ska tolka syrabas så ska ni tänka att det finns i regel en primär störning, en acidos eller en alkalos och en sekundär kompensationsmekanism. Ska man vara petig med terminologin så är det fel att kalla det för en sekundär acidos eller en sekundär alkalos för det hänvisar till en, en patologisk process. Det är också viktigt att komma ihåg att eh, även om kroppen gör sitt yttersta för att kompensera så kommer den i regel aldrig att klara det helt ut. Utan den primära störningen är det som kommer att få genomslag i pH. Till exempel om man har en diabetisk ketoacidos så har man ett pH som är lågt. Även om man har ett lågt koldioxid som kroppen har mobiliserat genom massiv hyperventilation. Vi kommer att kolla mer på det när vi går igenom hur man systematiskt kan tolka blodgaser i kommande filmer.